Mina damer och herrar, varmt välkomna tillbaka till Mirror's Edge Catalyst betan. Det här är avsnitt nummer 7 och vi ska iväg på ett riktigt high profile uppdrag, eller vad fan vi nu ska kalla det egentligen. Men ja, nu blir det, kan jag ha en känsla att det här kommer bli lite stökigt. Okej, hon borde inte stå och säga samma sak varje gång jag passerar. Det blir ju irriterande efter ett tag. Den här vägen börjar kännas bekant. Vänta, låt oss bara stanna och supa in atmosfären. Snyggt gjort, DICE och Electronic Arts. Nu är det mer levande. Det ser dock lite platt ut där nere, ser ni? Det känns, när rondellen känns lite enformig på något vis. Men visst, staden lever. Du har dina övervakningsdrönare. Du har en massa trevliga billboards. Allt går i vitt, gult, blått, orange. Det är vansinnigt snyggt. Ja, de har behållit det där, den estetiska feelingen som är galet nice från ettan. Okej. Tror att du kommer ikapp honom. Tveksam, men kan göra ett försök. Ah, borde ha rullat. Okej, kommer vi upp här. Nej, man måste ner dit. Gud. So it seems this is your lucky night. Why? I found an open window for you. Easy way inside. That doesn't sound right. Is there security really that lax? Who knows? Want to abort? I'd be more comfortable going in myself anyway. What is that supposed to mean? That you have a rep is all? But go ahead. Prove it wrong. Make us some script. Det här är ju också ett spel som kommer kännas ohyggligt omodernt om ett antal år. Men just nu känns det ju bara väldigt fräscht. Found you, could it be here perhaps? Okej, det här blir ju grymt spännande. Här är jag ju svårt för klaustrofob som jag är, så uppskattar jag inte de här toktrånga ytorna. What? Flying. Ska jag kunna klättra upp här på riktigt? Okej, okay, det kändes helt orimligt, men fair enough. Well, I guess I'm gonna have to fight you. Hej. Employs a glass. The safety of our beautiful city involved. Right. And with that in mind. Och du, okej. Det kändes ju som att han borde reagera på att någon kommer in här inne, liksom. Fair enough. Okej. Nu då? Ska jag ner? Verkligen? Men, vad fan? Var det här bara någon sidogrej jag hittade? Nej, väldigt, väldigt weird. Okej. I mean, okay. So. All right. Aha. Det var bara en sidogrej. Okay. Kind of explains. Could just be a cleaner for God, but I don't think so. Be careful. Not her specialty, is it, being careful? No, why you nagging, son of a bitch? Already doing it. I prepped the lines of the window for you, Faith. Just slide across. Oh, kolla hur estetiken ändras helt man inne. Good. There might be a few employees around burning the midnight oil. And keep an eye out for Kruger Sec. Right. Nu blir det ju, här kommer vi löpa av, alltså det är ju, där ska vi. Är det inte det här som man har sett i någon tidig, när de visade några bilder ifrån det här, alltså? Det är ju
commotion below. An exec motorcade arriving. Enforcers everywhere. Bitch. What? I'm liking this run less and less. You'll like it better when we're done, Noah. Yeah. I hope so. Snyggt. Åh, gud vad vackert. Nej, runner's vision offline. Obehagligt. Märker ni hur volymen... Are you fucking kidding me? Elevator. Ah, bättre. Aha, oh, fräckt. Ah, ja, okej. Och eftersom att de förstod att det här kommer att bli bök här, så är det lika bra att vi fixar någon som kan hjälpa till. Ah, ja, det var smart. Smart, snyggt sätt att lösa problemet på. Oh. Really now? Okej. Okay. Nej. Fine. And who will I report to? You'll be reporting to me, of course. Nu ska vi se då. Okej, okay. Jag tror att det här är ju galet, men fair enough. Okej. Okay. I just don't see what you're bättre. Var kommer de någonstans? Var är de någonstans då? Nej. Så. Bra. Det var bättre. Did you see the game last night? Ljuvligt. Okej, okay, let go. Once you find the elevators, you can climb one of the shafts or free ride one of the carts up. Mhm. Åh, herregud, det här blir ju spännande. Okej. Okay. Nej. And who will I report to? You'll be reporting to me, of course. Oh, I thought... Men gud, jag vill inte höra den där grejen och starta om igen. Nu ska vi se, nu provar vi igen. Det är ju väl meningen att jag bara ska dit. Så, tack. Bättre. Nu ska vi uppåt. Så. Upp. Hur länge? Aha. I sent the request 3 days ago, Mr. Oh shit. It will be things to anything else? Actually, yes. Ah. Yesterday I happened on a project subtext referring to something called Kingdom. And some of the ethical implications of what I found were troubling. What goes on in Kingdom is no concern of you. I was drawn as full oversight, and from what I can see, their research pertains to what we do. If you value it, you will understood. I'm happy to report that we finally all right. Transfer everything you know. Excellent. I found a way into agricultural, and I think Abel Kruger is here. What? We should abort the run. No, I'm finishing this. Oh. Not like I can stop you anyway. Men han uppskattar ju folk lyder order, eller hur? You want to find the offices next. Vänta. Ooh, den är nice. Yes, upp här, upp. Gud, vi kommer få... Kom ihåg den här vägen nu. Vi kommer att löpa som galna gaseller ut härifrån om ett tag när de kommer på oss. Jag vet hur den här scenen kommer att utspela sig. Det blir mad, I say mad. Kruger's doing in bed with the Mortel family in Elysium. The less we know about that, the better. Information is power, Noah. For some. Oh, sorry. Men hoppa in då. Nähä. Vad fara. Så. Var lite seg där. What's the deal? Oh, grabbing again? Sorry. That Faith is grabbing while I babysit her.
A new enzyme. Some sort of nutritional enhancer. Raposa wants it. Yeah? So they're making a power bid against Elysium. And paying a good script to do so. I know the office area. Good. Connect any terminal in Workroom 4H. The shotgun will do the rest. Åh, herregud, hur fan ska jag hitta det då? Vänta, fem. Okej, nu är vi inne. Här finns ju ingenting mer. Var den är. Galet och snyggt. Okej, dit ska vi. Det är så mycket jag är medveten om. Där kommer vi ut. Oh, sweet lord, jag är helt lost. Men vi gör så här. Bra början. Förmodligen dit. Snyggt. Kanske upp där. Åh, det är ju jäsikens vilken frihet de ger den. Hurra för det. Nähä. Lätt för dig att säga. Tre. Fyra. Här är våning fyra. Yes, yes, yes. Så är det bara över här då. Kolla. She's like flying. Men vad fan, vart är det du vill jag ska? Jaha, fyra. Okej, tydligen där då. At the terminal. Firing the shotgun. Good. Shit, shit. Hoppsan. There's someone else here. Something like a runner. Faith, just get out of there. Sorry. But I'm gonna check it out. Of course you are. I'll just sit here then, hoping you get out in one piece. Had it been me, it isn't. Faith, you don't have to prove anything to me. I just okay. I want you back here alive and safe, okay? Vansinnet med att få för sig att sticka dit och kolla vad det, vem det var som mer bröt sig in. Alltså, kom igen. Vad kan du göra? Du kan bara bli tagen med händerna i syltburken. Det är det enda du kan göra. Fara, och ska vi nu? Ska det vara så här? Nej, så ska det inte vara. Jaha, okej. Vart ska vi nu då? Nu ska vi till... Ska vi... Ja, vi ska dit igen. Ja. Vart är vi? Okej, vi är här. Vi är tillbaka. Ja, bra. Nytt försök. Det var det att jag såg liksom inte vart... Jag tog vägen där och så bara över och sen då. Men. Seriöst? Where the aha. Okej, okay, tack. Upp. Okej. Okay. Tack, helt logiskt förstås. Inga problem att bara ta tag där med fingertopparna. Gud nej. Åh, vi springer in i mer än vi kan hantera. What are they doing here? Faith, would you better? Moving on in here. If you can't talk, let it quit. Right by an exit. That's good to hear, Mr. Cooper. We've been... What the... There. Director Mira, activate the alarm. Deal with him. This is Director Mira. We have a code blue. Dr. Hill is dead. What? What do you mean we're locked down? What the hell are you? Use my tag. Really? Really now? Wait! I need him alive. What was that in his hand? Oh.
cyanide. What a waste. Where's that thing? Run. Stop her! Oh shit, nu blir det springa. Building lockdown sequence initiated. Lockdown will be completed in 60 seconds. Kate, are you there? Later, I need an exit. Just get out any way you can. We'll take it. Operator, I need an exit. Älskar det. Okej, den där ska vi bara undvika. Building lockdown. Code Alpha. Don't be alarmed. Remain in your workstation. Don't you run! Nu är frågan den focus shield. Gör det att jag duckar per automatik? Fan. Weiter, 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 schnell, schnell, schnell. Sluta. Oh god, god. Yes. Va? Nej, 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 nej. Spring, tusan haka, bara spring. Flytta på dig. Okej, där skulle jag ju förstås ha. Samtidigt, spring. Oh, aj, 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 aj. Oh shit, så dör du snart där. Oh, Faith. Ah. Ta tag i. Ah. Oh shit, shit, shit. Vänta. Okej, tack. I've been telling you for years, we don't do runs against Kruger Sec. And then what's the first thing you do when you get out? I don't know why I bother. Oof, okej. Okay. Den var kort och intensiv. Det var nästan tacksam här för. Jag vet inte far, jag hade inte pallat så enormt mycket mer känner jag. Precis på håret. Måste bli bättre på de närstriderna. Åh, oh, titta. Stopp. Titta. Det är folk som pratar. Mysigt. Wait. Vi har alltid tid med Farao. Hallå, help. Jaha, där. Okej, okay, förlåt. Där. Där. Är vi fortfarande jagade? Det är som frågan. Musiken får ju att tro det. Det är lite stökigt. Så. Ah, ja. Ah, här är ju gamla hoods. Känner vi igen oss till, och så till höger och så ner för trappan och så hoppa över och in genom dörren. Pam pam pam. Men tyst. Där satt den. To see you too. If you keep this up, I swear you'll be dead in a month. All's well that ends well. I got this. This isn't from here. Neither was the guy who had it. He died for it. Could be worth enough to solve things with Dogen. Yeah, or enough to see us dead. Anything having to do with Gabriel Kruger, we need to stay miles away from. I'm inclined to send it back to him. Did Kruger see you? He saw someone. Too dark to see much at all. Look, I thought that this would be a good thing. No, you didn't think, Faith. You never do. But I need to figure out what to do with this. In the meantime, try not to get yourself killed, okay? I already lost you once. Fear not, I'm back. Kruger 6 gone. Thank you. Would be nice. I'm gonna get some sleep. Thank you.
Please don't stop them now. Now. The corporations will rule our lives. I said step back. Not now, honey. I have to finish this. Girl, over here. You'll be safe in here. Just stay put. Faith, I'm scared. Let us go, Kruger. You should have cooperated, Dr. Connors. I didn't want this. Mommy, what is that? That, my little squirrel, is your future. I got just the thing for you. Nomad? Where are you? I got my hands on a glitch mod, which should work with your Beatlink. I've sent you a copy. You can use it to get through the fans at Zephyr. Try it out and come meet me. We have a situation. Oh, trevligt. Hörrni, ni vet att det måste vi testa, men det gör vi nästa avsnitt. Tack så jättemycket för att ni har tittat. Det här var avsnitt nummer 7 av Mirror's Edge Catalyst betan. Jag är snart tillbaka med avsnitt nummer 8. Och medan ni väntar, tycker ni att det här var bra, tycker jag att ni är på like. Har ni några bra tips, skriv en kommentar. Och ja, om ni inte redan prenumererar så gör det.